Hej! Oh, hej! Ja, välkommen! Oh, tack så mycket! Ja, sitta, komma in! Ja, den där thai-massage verkar intressant. Ja, tacka, tacka. Det här kan inte jag ligga på. Nej, men... Det kan man ju göra sig illa. Jo, välkommen ner, sitta ner. Ja, okej då. Åh, mycket bra. Är du redo? Jajamensan, kör bara. Du tog av. Lax, tack. Lax? Jag vill fan inte ha någon jävla lax. Jag vill ha happy ending. Happy ending? Yes, jag vill ha happy ending. Happy ending? Happy ending? Yes. Komma. Happy ending, du kan få sen!